på er och välkomna till videon som jag har varit så taggad på att filma. Och det är när jag visar upp alla plaggen ur min kommande kollektion tillsammans med Naked som släpps imorgon. Alltså, det är så sjukt vad fort det har gått. Imorgon släpps den, min tredje kollektion. Alltså, fatta vad stort. Det är då en sommarkollektion. Ni har fått se lite sneak peeks på min Instagram och sociala medier och sådär, och jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. Så att alltså imorgon den 21 så är lanseringen. Har ni signat upp er på VIP-listan så kommer ni kunna shoppa kollektionen klockan 09.00 på morgonen imorgon. Har ni inte gjort det så är det 09.30 som gäller. Men det går fortfarande att signa upp sig, det finns en länk i min beskrivning. Man skriver bara in sin mailadress och sen är man on board. Och då får man ju som sagt shoppa kollektionen en halvtimme innan alla andra. Och man får även en exklusiv rabattkod. Väljer ni att köpa någonting imorgon så snälla ta och tagga mig på Instastory. Det gör mig super duper glad. Och har ni tur så repostar jag det. Sen när plaggen kommer, ta snälla och lägg upp bilder på Instagram. Tagga Miss Lisabelle X Naked. Tagga mig så att jag kan få se er i plaggen och så att jag kan reposta. Så som jag gjort i mina tidigare videos när jag har visat upp kollektionerna, det är att i ett av hörnen så kommer det stå vad plagget heter, vad det kostar och vilken storlek jag bär. Så att håll koll på det. Vill även säga att jag är 1,62 cm lång. Är det någonting ni undrar över med plaggen och storlek och ifall de... om jag säger att det är på byxor, ifall de är för långa eller för korta för er, kolla på modellen på hemsidan, för de brukar vara längre än vad jag är och de passar även de människorna och det passar även mig. Så att ja, jag verkligen svettas, det är så varmt i min lägenhet. Men jag tänker att jag ska först visa alla toppar, sen tar vi klänningar och sen nederdelar och sen accessoarer. Så först ut har vi den här ribbade toppen. Alltså jag älskar den här, jag tycker de är så himla fina. Så att som ni ser så har den en liten annorlunda skurning. Och så är den rundad här. Den är ribbad. Och sen ser den ut så här. Där bak. Och den är lite kortare. Men ändå inte en crop top liksom. Den går under naveln. Och den här kommer även i två stycken andra färger. Vi har den i den här fantastiska blåa. Som ni kommer se mer av i den här kollektionen. Och vi har även i basic svart. Hur bra som helst, älskar sina toppar när det är superduper varmt och man verkligen inte pallar att ha något annat på sig. Okej, vi har ett till linne i kollektionen och det är det här. Jag vet inte hur jag ska förklara materialet. Det är liksom tunt, lite glansigt och flowy. Så himla fint och bekväm. Det är lite samma skurning här. Vi har tunna band här och sen så kommer det till ryggen som är det absolut bästa på det här linnet. Och det är... det här, alltså det är en öppen rygg med snörning, alltså den är helt otrolig, så går den djupt ner, nej men den är helt otrolig och den sitter skitbra, så att man behöver liksom inte oroa sig här på sidorna, ja nej den sitter som en smäck liksom. Och den här kommer också i två andra färger, first up, alltså den här färgen, helt himla underbar, med samma rygg då, fantastisk är den, och den här blå. Alltså den är så fin, jag älskar verkligen blått, rosa, ja, you get it. Helt otroliga. Nästa plagg är den här fantastiska blusen med otroligt stora flowy armar. Jag tycker verkligen att den här är så otroligt, otroligt fin. Alltså ni ser ju, wow säger jag bara. Vill även säga att om ni ser röda fläckar så är det för att jag är jättevarm och då får jag det. Också så är jag jättebränd så det är därför jag inte... visar alla färger på mig, för att det gör jätteont varje gång jag sätter på av ett plagg, för att ja, friktionen mot det brända, inte så bekvämt. Men ja, alltså den är ju fantastisk. Vi har ju som sagt ärmarna, knäppe här vid handleden. Vi har det här volangia med V-ringningen. Det är lite så här wrap over och sen så knyter man här. Och den här kommer också i den här fantastiska blåa färgen. Och den här såg ni på min Instagram. Då hade jag matchat den här till en av kjolarna. Så då såg den nästan ut som en klänning. Vilket var så himla fint. Ni ser ju. Helt fantastisk. Och här har vi ju ryggen då. Nästa plagg är den här skjortan som är så här väldigt tunn och den har ett glansigt material med ett fantastiskt mönster. Jag ska se om ni kan se här. Det ser nästan ut typ som zebra och tänk liksom när solen lyser på det här så verkligen blänker det otroligt himla fint. Så den här kan man liksom styla till
exempelvis de här jeansshortsen som ni kommer få se sen. Och då har jag bara stoppat in ena sidan så. Skitfint och simpelt. Man kan ha en av topparna under, ha den här öppen. På fotograferingen så hade jag den blåa ribbade toppen som var i början av videon. Och den här var öppen. Och sen så är det ju så att den här kommer ju också med ett par byxor. Ett par flowy utsvängda i samma material och färg. Och de kommer ni få se sen. Vilket är en otroligt fin kombo om jag får säga det själv. Men här ser ni den här uppe. Det man kan göra är att man knäpper upp ännu en gång. Så att man får det ännu mer off-shoulder menar jag. Superduper fint. Här ser ni förresten, jag är otroligt bränd. Och det är faktiskt att rekommendera att ha den här i en större storlek för stranden. Så man bara kan slänga på den över bikinin om man ska gå och köpa en glass eller whatever. Har ni sett en finare blus? För jag tror faktiskt inte att jag har det. Alltså den är helt himla otrolig den här. Så att ni ser att den är lite croppad. Den har rejäla puffärmar som ni ser. Och så är det resår här. Och ni ser ju mönstret. Det är helt himla otroligt. Det är typ massa blommor och blad och... Wow. Jag älskar verkligen den här. Och den är ändå inte för tjock liksom i tyget. Utan den är fortfarande tunn. Vilket är så bra just för att det är varmt och sommar liksom. Men till det bästa. Ryggen. Ni kommer skrika för att det är så fint. Alltså titta på det här. Det är liksom snarare en kors och tvärs. Och så knyts det här nere. Alltså den är helt otrolig. På fotograferingen så bar jag den här i vit till de här shortsen. Och ni ska få se då, för den kommer då i två andra färger. Alltså den vita som jag pratade om. Den här bar jag på fotograferingen. Den är helt magisk. Och den kommer även i svart. Så tjusig. Wow. Alltså det är verkligen en drömtopp. I denna kollektionen så kommer det två stycken olika tröjor. Och den första är den här stickade, kroppade tröjan. Alltså det är ju perfekt till en sen sommarkväll om man ska ut och hänga. Men att det är lite kyligare så har man på det här. Och typ en ribbad topp under exempelvis. Perfekt ju. Så här har vi den. Den är liksom ribbad, stickad. Och sen så har vi ärmarna här som är helt otroliga med att det liksom puffar ut sig på det här sättet. Så tjusigt, verkligen. Det gör liksom att en stickad tröja blir så mycket roligare. Och den här kommer även också i två stycken andra färger. Och då har vi den här i svart. Och den här fantastiska färgen. Den är typ, ja men persikorosa skulle jag vilja säga. Och den här bar jag på fotograferingen till de här vita, vida byxorna som jag pratade om, som var samma som den här skjortan. Så fina. Och de är ändå inte för tjocka. De är ändå lite tunnare, just för att det är sommar då. Och den andra tröjan i kollektionen är en hoodie. Som är himla perfekt på sommaren. Slänga över en kjol eller ett par shorts eller någonting. När det är lite kyligare helt enkelt. Och den här är lite oversized, som ni ser. Superduper fin och man kan gå upp och ner i storlekarna på allting beroende på vad man vill ha för fit helt enkelt. Men här har vi den i den här fantastiska blåa färgen. Den kommer även i en till färg och det är i vit. Vi alla behöver ju en vit hoodie i våran garderob. Och här har vi den perfekta vita hoodien. Och den är liksom inte för tjock heller. Så att man ändå kan ha den på sommaren utan att bli kokhet liksom. Och den här bar jag också på fotograferingen till en chockrosa kjol som ni kommer att få se sen. Det var verkligen jättefint. Och så hade jag så här blommor. Oh, fantastiskt. Och sen så kommer det även en jacka till den här kollektionen som är perfekt i sommaren. Ni vet vad jag pratar om. En jeansjacka som är helt himla magisk. Jag sätter på mig den så att ni får se hur den ser ut. Här har vi jackan. Alltså den är helt fantastisk. Den är liksom i den här lite ljusare jeansfärgen. Och den har fickor här. Fickor här nere. Vi har en knytning här i sidan. Så här ser den ut här bak. Och den är då lite längre som ni ser. Och jag tänker mig den här. Nu har jag den här i storlek 36. Och vill man att den ska vara lite tajtare, då tar man och går ner en storlek. Man kan även typ gå upp en storlek så att den ska bli som en klänning. Det är bara att testa lite och se. Jag älskar den i alla fall. Jag tycker att den är så snygg. Har ju lite off-shoulder. Så. Nu ska ni få se klänningarna i kollektionen, men först så ska jag visa er ett set som kommer. Som är en topp och en kjol, vilket jag har på mig nu. Och det är det här setet. Alltså jag älskar det, det är så himla himla gulligt. Och om vi går närmare för att se liksom mönstret så är det det här. Och det är liksom
Det är svårt att beskriva det. Men det här setet inspirerades jag från Dior-setet som var en topp och en kjol. Jag hade det här på en Instagram-bild. Då hade jag en bucket hat, jag hade ett par sneakers, en rosa väska och jag hade halsbandet i kollektionen som är helt magiskt. Och det är det här sjuka pärlhalsbandet. Liksom tänk er det här. Det här tackar mig liksom inte nej till. Ja, super nice. Så själva det här setet är typ i så här ett jersey material skulle jag säga. Och det är liksom inte genomskinligt. Här ser ni på toppen att banden är lite längre ut. Vi ser här bak. Sen så också det som är kul med det här är att man behöver inte ha dem tillsammans utan man kan ju också matcha dem med annat. Liksom kjolen kan man matcha till andra blusar, toppar och sådär tröjor i kollektionen. Den här lika så med andra kjolar, byxor, shorts och sådär. Vilket jag tycker är så kul att kunna matcha plagg med så mycket andra olika. Man får liksom försöka tänka lite outside the box. Det är det jag tycker är så kul när jag sätter ihop outfits. Ni vet om linnen jag visade i början med den öppna ryggen. Vi älskade dem så himla mycket att vi gjorde dem i en klänning också. Och då blev det liksom det här och jag är så glad att vi tog det beslutet. Så att det är då som sagt samma som linnet här uppe. Här ser ni här bak. Åh, alltså det är så fint det här. Och den är ändå liksom figursydd. Så att den går liksom inte rakt utan man får liksom även lite form i det, vilket jag älskar. Men sen kan man även slänga på ett bälte om man vill det. Ja, det är helt optional. Och det här är liksom en ljus rosa färg. Den är så fin. Och den här klänningen kommer då i två stycken andra färger och de är så fina. Så, först. Den blå. Givetvis, jag behövde den här. Alltså den är så snygg, den här blåa färgen. Så att givetvis blev det i en sån här klänning också. Och även i svart. Alltså, oh, den här i svart är ju riktigt farlig alltså, måste jag säga. Så fruktansvärt snygg. Ni vet den blusen jag visade tidigare, ni vet med de puffärmarna, jag bar den i den rosa färgen. Den hade öppen rygg. Åh, alltså jag älskade den så himla mycket att vi gjorde den i en klänning också. Med en liten twist, men ni kommer få se. Okej, är ni redo? Här har vi den. Alltså det här är liksom den finaste sommarklänningen jag äger. Om jag ska vara helt ärlig. Den är helt himla otrolig. Så att det är samma material som den blusen. Och då har vi här att det liksom är lite tajtare här runt handleden så går det ut. Vi har puff, ärmar och axlar. En fantastisk sån här rak skurning, lite kantig liksom, fyrkantig typ. Och sen går den då så här ner på låren. Super, super fin, älskar. Nu till ryggen. Ni kommer skrika återigen, för det här är helt himla otroligt. Okej. Titta på det här. Alltså jag. Och tror jag dig, jag lyckades ta på mig den här själv och knyta själv. Min pojkvän är inte hemma. Men alltså, I did this. Och det är liksom en dragkedja här. Så att den är lättare att sätta på också. Och den här kommer ju också i en annan färg. Den är så fin. Alltså den här färgen, helt himla trolig. Den här bar jag på fotograferingen. Jag bar även den här igår på midsommar. Den är helt fantastisk. Och förresten så hade Louise Jorge den här på sig igår på midsommar. Hon var så fin. Och den blusen som jag visade tidigare i videon som hade jättestora puffiga ärmar. Den skapade vi också i en klänning för att den var så himla fin. Here we have it. Alltså jag känner mig verkligen som typ en ballerina någonting. Alltså I'm ready to go on stage. Nej men alltså den är ju helt himla otrolig. Jag älskar verkligen de här ärmarna och att vi gjorde den till en klänning. Så bra beslut. Och den har liksom dubbellager här i kjolen. Likaså de med öppna ryggar ni vet. De har också dubbeltyg så att ingenting i kollektionen är genomskinligt enligt mig. Jag har liksom haft utan BH i allting. Och jag har haft svarta trosor så inga problem. Men jag vet inte om det syns. Jo men jag hoppas att det syns i kameran. Ni ser ju det är samma som på blusen här uppe. Vi har knyt här. Och det som är nice är att det är en dragkedja som går ända härifrån till här nere så att den är lätt att få på. Ja, ni ser ju. Och sen så här bak. Superfin. Ja, och den kommer också i en annan färg och det är den här fantastiska vita. Alltså helt himla otroligt fin. Ja, jag känner mig liksom som en prinsessa i alla de här kläderna. Nu ska ni få se en så otroligt fin kjol och det är den här fina kjolen. Åh, den är så fin. Så den här är i samma material som den skjorta jag visade er, den vita. Ni ser att det är det här lite typ zebraaktiga. Ja, tänk med solen lysandes på det här. Och den här är liksom asymmetric, att den går lite skuret så här som ni ser.
som jag tycker är så tjusigt. Och den här hade jag då till den blåa blusen på min Instagram-bild så att det såg ut som en klänning. Och lika så här så kommer den här i två stycken andra färger. Vi har den i den här vita färgen. Supertjusig. Alltså som de byxorna då, fast i en kjol. Och den här chockrosa. Alltså, så fint. Alltså tänk den här till den chockrosa, ni vet, korta blusen med öppen rygg och puffärmar. Alltså där snackar vi. Och den här bar jag på fotograferingen med den vita hoodien. Åh, det var så fint. Jag älskade den verkligen. Vi har även ett par jeans i den här kollektionen och de är då i modellen flare. Alltså att de går ut vid nederdelen av benen. Så upp till ser de ut så här. De är lite högmidjade. De har fickor. Som vanligt. Och så här ser vi tillbaka. Jag tror att det är en liten svart fläck här. Jag råkade få en fläck på dem. Men supersnygga är de. Och här ser ni hela brallan. Så att ni ser att de går ju ut här nere. Supersnygga och det är liksom fransigt där nere. Vilket jag älskar. Ja. Sitter ju verkligen som en smäck. Går ju liksom inte att klaga på de här. Och de kommer även i svart också. Så som ni ser här. Flare. Och här ser ni den fransiga kanten. Och alltså man kan ju verkligen styla dem här som man vill. Alltså man kan ju liksom klippa i dem, raspa upp dem så att de får knäslitningar om man gillar det. Men jag älskar verkligen så här plain, simpla byxor. Jag tycker att det är så snyggt. Och nu till de shortsen som jag har pratat om. De är helt himla otroliga. Jag har använt dem supermycket sen jag fick hem dem. Och jag använde båda färgerna på fotograferingen och det var så himla snyggt. För att, alltså jag är ju så att jag är inte bekväm i att ha såna här korta shorts. Så därför har jag inte skapat några för att jag är inte bekväm i att ha det. Så därför gillar jag såna här som är liksom cykelbyxe jeans, shorts om man säger så. Och jag gillar liksom att ha klänningar och kjolar och så på mig. Det är väl ett undantag ibland att jag har shorts på mig, men det är verkligen inte ofta. Så då skapar jag de här jeans cykelshortsen som jag är så bekväm i. Jag tycker verkligen att de är skitsnygga. Och här har vi dem. Alltså visst är de snygga. Jag älskar dem. De är liksom fransiga här nere. Sitter verkligen som en smäck. Här ser ni dem på lite närmare håll. Och shortsen kommer också i den här färgen. Helt himla otrolig. Alltså jag är så nöjd över att den här färgen verkligen blev så som jag vill ha den. För att den är liksom uttvättad svart. Så att den är lite gråaktig. Och sen så ser ni att den har fransar här ner till. Ja, skitsnygg. Som sagt, hade också den här på fotograferingen. Supernöjd. Okej, det var alla plaggen och nu till accessoarerna och lika så här, lika nöjd. Okej, vänta. Den första accessoaren är då halsbandet som ni såg lite av förut. Och det är då detta, det är ett tredelat. Den första raden är bara stora vita pärlor. Den andra raden är en kedja med lite mindre vita pärlor. Och den tredje är med en stor vit pärla och det är så snyggt det här. Alltså det här gör verkligen att outfiterna går från att vara plain till så typ uttänkta. Även om liksom det bara är typ, ja men nu att jag har på mig den här toppen och jeansshortsen. Det blir som en extra touch liksom på det. Och ni ser ju, det är helt himla otroligt. Jag har haft det på flera Instagram-bilder. Det är så snyggt. Och pärlor, skittrendigt. Sen så skapade jag även en bucket hat. Jag har börjat älska bucket hats på den senaste tiden. Så himla fin. Och grejen är att jag har stort huvud och den här passar mig. Så att jag är så glad. För att alltså, jag har verkligen stort huvud och det är så svårt att hitta ett bucket hat som passar mig. Men den är liksom inte gigantisk om jag säger så, men den passar mig. Så jag är glad. Det är i alla fall den här beige färgen. Och den här bar jag på fotograferingen. Superdipint. Sen så har vi två stycken väskor som, alltså det här är så fina väskor och jag vet inte liksom vart jag ska ta vägen. Alltså titta på de här. Det är så gulligt. Det är så gulligt. Likaså det här, de gör verkligen att outfitsarna går upp i skyarna för att de blir så snygga med en sån här väska. Det är lite så stretchigt här i de här banden. Det är som en liten pouch. Nu är det liksom papper i här så det är därför det låter. Kan ta ut det. Och då kan man stänga med en sån här knäppgrej. Och det är liksom otroligt mycket space här i och det är även innefickor. Så att det är två stycken sån här bara öppna fickor. Och sen på andra sidan är det en dragkedjeficka också. Så att man får plats med mycket
mycket här i, tror jag eller ej. Lika så med den här rosa. Jag bar ju båda de här på fotograferingen och ja, så fin. Jag tittar på det här, det går till och med att ha på axeln. Och till det sista, klackar. Alltså jag har skapat så fantastiskt gulliga klackar. De kommer då i två färger. Den första är de här svarta. Så de ser ut så här. Det är liksom en lagom klack. Och sen så har de här snörningen. Här går stortån in. Den här ska ligga här fram. Men den går visst att lägga bak om man skulle vilja. Jag har faktiskt testat det och det funkar. Men egentligen är jag tänkt att den ska ligga så naturligt framåt då. Men gör man så här så blir det liksom till en helt annan sko. Vilket jag inte klagar på. Den är otroligt bekväm att gå i. Alltså jag klampade runt på de här hela dagen på fotograferingen. Och det var inte vingligt. Och det var bekvämt. Så de här får en 10 av 10 av mig. Och de kommer även i vitt också. Och det är de här. Fantastiskt fina. Älskar dem. Ja, jag har inte tagit av lappen. Men ni ser ju, jag har gått i dem rejält mycket. Och they're still going strong. Ja, ni ser. Och jag älskar liksom att det är rakt här. Det tycker jag är supersnyggt. Och så står det Miss Lucybell X Naked här inne. Jag är så nöjd över den här kollektionen. Och jag hoppas att ni typ skriker inombords. För att det är så fint. Eller ni får gärna skrika liksom öppet också om ni känner för det. Men det här är helt klart min absoluta favorit av de kollektionerna jag har släppt. Älskar sommar, älskar färg. What else? Så har ni inte signat upp er, gör det på länken i beskrivningen. Så att ni kan shoppa kollektionen en halvtimme innan alla andra. Alltså klockan 9:00. Har ni inte signat upp er så är det 09:30 som gäller. På alltså morgonen imorgon. Den 21 juni. Då glöm nu inte att tagga mig på stories. Och sen har jag fått hem pluggen på bilder. För att jag vill jättegärna se och kunna reposta era bilder. Ta jättegärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och ja, ni får det jättebra. Så ses vi imorgon på mina sociala medier. Min Insta story. Håll utkik där. Ha det så bra.